Efter landskampen här i Turkiet så pratar väldigt många förstås om de svenska debutanterna. Hur bra de gjorde det, men vi har fastnat, jag och Olof, för någon annan som har varit med lite länge. Ja, det går inte att komma ifrån Erik Hamrén som ger ett helt annat harmoniskt intryck än han gjorde tidigare. Och det var nog en oerhörd befrielse att han tog det här beslutet att sluta. Han hade inte fått fortsätta ändå. Men då kan han lägga det åt sidan. Och jag tror att det också svetsar samman landslaget. En parallell är ju Sören Kratz när Hammarby tog SM-guld 2001 och Sören Kratz visste att han skulle få gå. Det känns som att Erik Hamrén vet att det här är sista resan med gänget och han tänker göra det på sitt sätt. Bra för Hamrén, kan det vara bra för landslaget också, tror du? Ja, det tror jag. En del av spelarna gör ju sista resan. De vet också vad som gäller. Det är de här matcherna under Erik Hamrén, sen kommer en ny förbundskapten. Man vet om man är med eller inte. Och jag tror att det är väldigt positivt för Sverige. Vi får se hur många landskamper det blir då för Erik Hamrén här. Det handlar ju om hur långt vi går i EM. Sen kommer en ny förbundskapten som ska presenteras, kanske när som helst. När och vem blir det? Ja, de har ju sagt under april att det kan bli där. Och Jörgen Lennartsson ligger bäst till. Håkan Eriksson, liten outsider. Sen tror jag att man försöker sälja in jobbet på ett annat sätt. Nu är det förbundet som sätter villkoren, inte förbundskaptenen. Så är det. Från Turkiet nu reser vi hemåt och laddar för mötet med Tjeckien på tisdag på Friends.